då vårt svenska folkhem gick i kras. Och sen dess, ja, vad är vi för något idag? Vad har hänt med oss idag? Var befinner vi oss? Västerås! Hur ska allt bli? Och vad ska vi tro på? När den här tragiska händelsen skedde så satt jag mig ner och så skrev jag en låt ur den här sorgen som man bara kände var man än gick när statsminister Olof Palme mördades. Och den låten döpte jag till Vem ska jag tro på?